Avresa mot Luleå. Vad säger du om deras lag? Luleå är ett riktigt bra lag. Spelade sen final i fjol, men har förstärkt laget, så att det är ett bra lag. Berätta lite om Malmö-matchen och vad ni ska ta med er från den. Ja, Malmö. Jag ville redan börja mot Leksand. Jag tycker att vi har spelat en bra hockey nu egentligen sista tre matcherna. Men skillnaden är att vi fick betalt mot Malmö och fick lite powerplay med oss och gjorde många mål. Så det. Men spelmässigt så fortsätter vi på samma sätt. Hur ska man ta tre poäng mot Luleå? Ja, mot Luleå gäller det att de sätter ju hård press och åker mycket skridskor och vill sätta tryck på oss. Så att det gäller att vi är beredda på det. Hur summerar du säsongen hittills? Ja, som förväntat. Bästa ligan på 15 år. Alla lag slår varandra. Jag spelar 9 matcher, så att det är för tidigt att svara på det, men det är fullt godkänt. Tack så mycket och lycka till imorgon. Tack.